Linus, välkommen till Göteborg och Frölunda. Berätta om beslutet att komma hit till Frölunda. Eh, men det, var ett, eh, ja, ett lite, det var ett tufft beslut i början att väl, välja att avbryta med, eller flytta från Örebro. Eh, men eh, när jag pratade med, med Sjöström och alla runt omkring här så fick jag en otroligt bra känsla av eh, föreningen eh, och ja, sättet hur de spelar och allting sånt där eh, och hur det funkar runt här. Eh, imponerade på mig och jag kände att det här är någonting som jag vill vara en del av. Du har skrivit ett kontrakt på tre år med Frölunda. Berätta om dina förväntningar på den, här, på den här tiden. Jag är förväntansfull. Jag tror det kommer bli tre fantastiska år. Vi kommer förhoppningsvis spela bra hockey och förhoppningsvis kan man utvecklas själv som spelare också. Och sen hade det varit kul att vinna ett som guld också. Många har sett dig spela i Örebro, men för de som inte har sett dig, berätta vad du är för typ av spelare på isen. Jag är väl en, en allround-spelare skulle jag vilja säga. Hårt jobbande framför allt. Sen så ja, är mycket framför kassen och, och pillar in lite puckar och sånt där. Det är väl i kort, kort sagt mitt spel. Jag kommer från Vänersborg, inte så långt härifrån. Hur är det att vara tillbaka i Göteborg på rätt sida igen? Nej, men Det är otroligt skönt såklart. Eh, lite närmare hem till, till familj och brorsa och allting sånt där. Eh, det är alltid skönt eh, att ha dem nära. Men eh, ja, sen är Göteborg en fantastisk stad också. Eh, nu har jag inte varit här så mycket, eller inte så länge heller. Så att, eh, men eh, det är en bra känsla man har av staden också. Ni drar igång försäsongen om eh, lite mer än en vecka. Eh, är det några i laget som du känner sedan innan eller så? Uh, Jag spelar i JVM med sen Filip uh, uh, ja, Haas är ju också i samma ålder så vi har mötts när vi, vi ja, var yngre. Så att, uh, det är de man har lite koll på på så sätt. Jag har varit runt och kollat lite här. när har som sagt inte dragit igång än, men uh, första intrycken? Uh, ja, men det har varit bra intryck. Uh, det är otroliga faciliteter som finns, finns här. Och man, har, man har allt för, för att lyckas känns det som. Vad ser du fram emot mest just nu? Ja, det är väl att dra igång och få träffa, träffa laget allihopa. Det är väl det jag ser fram emot.